ska visa hur man tar ner Reshiram på tre kanter. Vädret vi spelar är partly cloudy, så vädret bor på rock och normal. Ingen av Pokémon som vi använder är väderboost, så använd bara draken just nu. Draken är bäst mot den, den ger mest skadan. Kanske inte bäst då, men det ger mest skadan. Och den dör fram också, draken. Hoppas han inte har Dragon Metro, då är det kört. Men attack som mina draken har. Nej, han har överheat, då är det lugnt. Nej, vi ska kunna ta den lätt på tre. Lätt! För att han har den här overheat. Om han har Dragon Metro, det skulle vara svårt. Tre konto, bäst vän. Vi är på gymmet. Vi kör inte hemifrån. Första lag är bara draken. Andra ska använda ground och rock. Så att det är värde boost på rock. Ja, och rock 12L. Kom igen. Look at the enemy. Hoppas alla tre är inne i raiden, annars är det problem. Som sist jag körde själv. Fast vi är tre, fast jag körde själv. Jag gick inte tag. Spelet inte hänger sig med alla tre i spelet. Så ska det vara enkelt. Kom igen, yes, vi är innan 150, 30 sekunder till godo. Kom igen! Gå in bara. Gå in. Tryck där uppe. Gå in. Ja, det var rött. Såg du vilken minut det var rött? Ja. Vilken minut då? 93. Det blir rött, 93. Ja, 93 eller 94. Det är exakt i tid. Kom igen, dör nu. Åh, rock och ground, det går snabbare. Kom igen, dör då. Sen innan 50. Yes, innan 50. Kom igen, rör kan du. Yes, tre rör kan du. Thank you.
Nej. Det ska vara 2307. Det här är rena skiten. Åh, fick den. Ja, jag visste det var dåligt. Okej, jag ska bara visa vädret. Där var den. Tack för att ni kollade.